Hello, today me and my parents are going on a trip. We are going to a place called Vinön. It's a little island in the lake of hjälmaren in Sweden. I've never been there before, so it will be interesting to see. And my father is preparing some egg sandwiches for the trip. Ska ligga och sola på pressen förstås. Kanske som mitt som helst. Var ska vi nu då? Hampetorp. Fan ligger där. Hur åker vi nu då? Höger, vänster, höger, vänster. Va? Samma som du åker när du åker till jobb. Är det ormest? Ja. Hur ska man stå här nu? Är vi på färjan? Ska jag ställa mig bakom dem där eller? Kör. Eller ska jag ställa mig framför dem? Det är ju lite som den där. Ska man inte stå i mitt? Ska man stå på kant? Med tok. Det finns inte en enda bänk som är folk i.